Hej! Då är det dags för de trigonometriska funktionerna och vi börjar med tangens. Trigonometri handlar om förhållande mellan sidor i en rätvinklig triangel. Istället för att man ska säga att vad är förhållande mellan två sidor i en triangel vid en viss vinkel så har man döpt hela den här meningen till ett namn. Och när det gäller två stycken katetrar alltså så har man döpt det till tangens. Som exempel, om vi döper den här vinkeln till alfa, så att frågan är, vad är förhållande mellan sidan A och sidan B om det här, just precis det här, är vinkeln? Så istället för att säga hela det så kan man skriva tangens. Tangens betyder alltså förhållande vid en viss vinkel. Då måste man tänka sig att man står i det här hörnet och då är det förhållande mellan den motstående sidan, det vill säga den som är rakt över på andra sidan, A, och jämfört den sidan med den närliggande kateten, alltså B. Samma sak kan man räkna förhållande från den här spetsiga vinkeln, om jag kallar det där till beta. Så vad är förhållande mellan katetrarna om man tar det på att sända den här vinkeln? Det vill säga om man står i det hörnet så är den motstående sidan B dividerat med den närliggande. Ett förhållande är alltid division. Ta ett exempel. Det vill säga bestäm värde av tangens för vinkeln alfa med 3 decimalers noggrannhet. Här har vi uppgiften. Det vill säga jag ska bestämma tangens för alfa. Där, tänk att jag står i det här hörnet. Motstående kateten är 3. Dividerat med närliggande kateten. Jag vet inte hur stor vinkeln är, men jag kan ju ändå räkna ut förhållande. Då slår vi in vad är 3 dividerat med 7 för att reda på att vad är förhållande mellan sidorna. 3 dividerat med 7 är 0,4285 och så vidare. 3 decimalers noggrannhet. Där kapar jag 5:an, gör att det blir en 9. Så det här är ungefär 0,429. Det betyder alltså att förhållande är ungefär det här mellan de här sidorna. Det vill säga motstånd dividerat med närliggande. Ungefär, eller lite mindre än hälften, är den här sidan jämfört med den. Andra exempel. Bestäm ett närmevärde med 3 decimalers noggrannhet för tangens för 19 grader. Tangens för 19 grader betyder alltså att förhållande mellan två sidor om vinkeln är 19 grader. Det är ingen skillnad hur stor den här triangeln är eftersom alla trianglar är likformiga som är rätvinkliga och har ena vinkeln 19 grader. Då har de alla en förminskning eller förstoring av varandra. Så de har alla samma förhållande. Och det här förhållandet finns färdigt inprogrammerat i räknemaskinen. Det vill säga tangens för 19 grader. De flesta räknemaskiner ska ha så att man trycker först på tangensknappen och sen på vilken vinkel det är frågan om. Och sen lika med. Vissa har tvärtom att man slår först 19 och sen tan. Så där måste du ta reda på hur det är med din egen räknemaskin. Men det här är förhållande. Det vill säga 0,3443 och så vidare. Igen, 3 decimalers noggrannhet står det i den här uppgiften. Så ungefär 0,344. Det som det här betyder om man jämför till exempel med den här. Att förhållande ännu mindre, det vill säga den här sidan 19 grader är ännu mindre än det här, alltså den här är ännu lägre. Det vill säga om det här 0,4, det är den här vinkeln 19 grader, det vill säga lite mindre. Det är den här sidan är ännu mindre jämfört med den där, alltså förhållande mellan dem. Det här var första delen av tangens. Nästa gång blir det andra delen, lite mera uppgifter hur man räknar med tangens.